Då har vi bara ett pris kvar. Ja, det är stora, jättestora priset. Och det som är speciellt med det priset är att egentligen så kan alla som sitter här inne, eller alla, någon av er som sitter här inne ska ju gå hem med den här prisplaketten och 20 000 kronor. Ja, det, och den är så fin, visst är den? Det är ju sådär så att jag också vill vinna den här. Ska jag försöka klicka här? Eller nej, det vågar inte jag förrän du har läst motiveringen. För då blir det säkert fel. Nej, du skulle aldrig göra fel med webben. Det finns inte en chans. Nej, men det här är inte webben. Nej, just det. Motiveringen är... Årets webbstjärna blir en webbplats som har en motivering som lyder... Möt en fenomenalt trevlig blogg. Som samtidigt fokuserar både som en sammanhållande länk mellan barn i olika åldrar och i olika modersmål. Årets vinnare av webbstjärnan, the winner is en engelska blogg som är ett utmärkt exempel på hur internet kan bidra med lustfyllda lärandet. Och de heter... Peace of Jesus. Jag måste ju få en chans. Nu du. De heter... Piece of cake! Och de kommer från Stocksäterskolan från Järnvägsknuten Hallsberg! Ut i vida världen, den som 50 öre har får följa med på färden. Här kommer de, Stocksäterskolan, och jag längtar redan till den här intervjun. Får du ta den? Tjena! Hur är det att ha vunnit det här priset? Bra. Yes! Det är gött. Hur glad är du nu på en skala mellan 1 och 10? 10. Ja, det är bra. Men jag måste få fråga min här. Hur känns det nu? Bra. Var det värt att sitta här hela eftermiddagen nu? Inte så kul. Inte så kul. Men att vinna var kul. Ja. Ja, bra. Hur känns det för dig? Kul. Kul. Mm. Härligt, grattis. Stor applåd alltså. Här har vi alltså Piece of Cake, vinnaren av webbstjärnan 2017. Åsa, du är med på det här gänget va, är det så? Åsa, vi måste bara fråga dig, hur känns det för dig att vinna årets webbstjärna 2017? Ja, det är helt otroligt. Kom upp på scenen också, lärarna måste också upp. Ni får motta publikens jubel här alltså. Åsa är med alltså, och med det här härliga gänget. Och de lever hip hip. Hurra, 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 hurra! Grattis! Bra jobbat! Bra jobbat! Bra jobbat! Yes, och yes, och yes, och yes! Och vad ska ni göra med pengarna? Vet inte. Ni får se. Ni får bestämma det på tåget hem till Hallsberg. Har vi alltså vinnarna, Kristina, varsågod och säg några välvalda ord om webbstjärnan galan 2017. Ja, jag vill passa på att tacka för en fantastisk eftermiddag. Tack så mycket Ola och tack Sebastian för dig. All energi ni har kommit med. Jag vill också påminna om att webbstjärnan startar sin 10:e omgång den 3 augusti. Jubileum? Jubileum, 10-årsjubileum. Ja, som ett år när vi står här så är det 10 år sedan vi startade. Fantastiskt. Ni kommer alltså ta tåget hem till Hallsberg nu och fira detta med vadå? Nej, det får vi se sen. Det tar vi på tåget. Stort applåd alltså. Bra jobbat. Piece of cake. Engelska experterna.